Både Joel och Showen har nu blivit hjälteförklarade och ses som symboler för denna autonoma vänsterns kamp mot fascism. Om det är vänsterextremism att vägra att bli förtryckt, att vägra att bli hotad, jagad, då är jag vänsterextremist. Jävligt mycket vänsterextremist! Jag vill också säga att media, borgerlig politik, Moderaterna, det är lika mycket ert fel som nazisterna. Ni har blod på era jävla händer. Vi glömmer aldrig. Vi förlåter aldrig! Revolutionära fronten finns i täten för den här demonstrationen i Göteborg. Vi frågar en demonstrationsvakt om vi får göra en intervju. Men de ansvariga i den så kallade mediegruppen säger nej. En annan person jag hinner tala med innan de ingriper säger att våld är nödvändigt idag. Allt annat är en illusion. Det är inte konstigare än att antisimex utrotar skadeinsekter, säger han. Motståndet mot fascism har inte alltid varit så här organiserat. Och det började med äggkastning och sen gick åskådarna till anfall. Den första uppmärksammade konfrontationen i efterkrigstid med nazister skedde i Växjö 1985. Och då var det en spontan folklig vrede. Stick härifrån! På 1990-talet bildades AFA, antifascistisk aktion, som blev kända för allmänheten under EU-kravallerna i Göteborg 2001. Nu var motståndet inte bara riktat mot fascism, utan mot globaliseringen, mot politikerna, mot polisen, mot kapitalismen. Våldet trappades upp och drabbade även vanliga medborgare. Men det var också ungdomar som råkade ut för polisens övergrepp och snabbt radikaliserades och tappade tron på rättssamhället. Efter EU-kravallerna startade aktivister från AFA, Revolutionära fronten, RF, en mer radikal organisation som tog den politiska kampen till nya nivåer. En av aktivisterna som också blev dömd efter EU-kravallerna var Joel Bjurströmer Almgren. Sedan dess har han blivit dömd för flera brott, bland annat grovt vapenbrott och misshandel av en 14-årig pojke. En misshandel som inte var politiskt motiverad. Vad går då gränsen för självförsvar inom Revolutionära fronten? Jag försöker få kontakt med några av dem som står utanför rättssalen i Västerås. Nej, men kan jag få prata med någon? Men ingen av dem vill prata. Det här är ju allmän plats, va? Ja, ja, men vi Vi bestämmer oss för att leta upp några av dem som blivit drabbade av våldet för att se hur långt Revolutionära fronten är beredda att gå i handling. Vi börjar med trappuppgången som ni just såg från deras egen film. Här i Torshälla utanför Eskilstuna bodde en 26-åring som har varit aktiv i högerextrema kretsar. Han har flyttat, men jag pratar med grannar som bor kvar. Ja. Vad är det du kommer ihåg? Jag kommer ihåg liksom smällen, ja. Och sen att brandkåren och polis och allt det här. Och jag såg ju de där killarna, fast de var maskerade. Revolutionära fronten gjorde flera attacker. Först yxhugg i dörren. Sen kastade de in en rökbomb och vandaliserade hans bil. Enligt räddningstjänsten fanns det risk för att hela huset skulle ta eld. Ett hus där det bor både pensionärer och barnfamiljer. Kommer du ihåg vad som hände då i april här? Då när brandbomben var, när de kastade in, då låg vi och sov. Och
Vakna. Jag vaknade, tror jag, av att brandvarnaren gick. Gjorde jag. Det pep ju. Och sen när man kommer ut, och jag lyfte ju bara på själva, vad heter det? Brevlådan. Ja. Och såg att det var fullt med rök i trappen. Sen var det någon granat av något slag, någon bengalisk eld eller något? Ja, det hörde jag att det var, att det var någon, att de hade kastat in någonting, någon rökbomb av något slag in i lägenheten, så det pyrde, och han var ju tvungen att gå från lägenheten då. Sen analyserade de ju hans bil, de skrev ju någonting på hans bil, och sen skrev de någonting på väggen här också då. Men vänsteraktivisterna nöjde sig inte med det. För att 26-åringen skulle lämna sitt politiska engagemang så återkom man en natt och slog sönder hela lägenheten. Och den lägenheten fick du ta över då? Den har jag tagit över, ja. Det var ju glasplitter när jag flyttade in. Jag plockade hela hösten och hittade hela tiden. Så det var ju massor. Sen har de varit här och slagit sönder lägenheten också. Ja, och då var jag också hemma. Hur var det då? Ja, vi hörde ju bara ett himla liv. Gjorde vi. Och sen gick vi väl... Tittade väl ut från den sidan, då såg vi väl några som sprang iväg. Och sen gick vi ut på balkongen och då drog de iväg på den sidan med. Så då var de färdiga. Jag menar, alla är vi människor med olika åsikter. Och det är liksom, jag strävar efter att vi ska ha ett bra samhälle. Man får väl ha sina egna åsikter. Så att, men att förstöra... De förstörde ju för hela huset.